Vålådalen, där är det ju himla fint att springa alltså. Jag älskar ju att springa i fjällmiljö. Det är väldigt fint där tycker jag. Sen är det nära till allt också. Rullskidbanan där är ju också fin tycker jag. De är ju tidiga med snö där. Så då har vi varit där på läger och kört på deras konstsnö då. Torsby, herregud vilka träningsmöjligheter det finns där. Det är skitbra där liksom att kunna åka skidor mitt i sommaren. Alltså, väldigt förutsättning att jobba med teknik och föra över det på rullskidorna sen då. Där de också har en fin rullskidbana och ja, framförallt kanske Håfjällsbacken då, eller vad det heter. Den är ju lång och fin tycker jag. Jag gillar den. Ja, Bruksvallarna, där har man varit mycket. Väldigt. Ja, fjällmiljön där är ju magisk. Alltså det finns ju hur långa spår som helst. Och ja, sen är det ju också nära till allt om man bor där på Bruksvallsliden till exempel. Så då är ju spåren precis utanför dörren och ja, väldigt god mat och ja, härlig miljö. Ja, och en grön klitt. Perfekt för pre-camp tycker jag. Det är första gången jag bor på Lindbygården här och det var ju jättemysigt. Verkligen. Sen, de har ju långa spår här och jag hade inte åkt på dem förut innan jag var nu. Men det var verkligen över förväntan liksom. Så vi har bra träningsförhållanden. Åk till Grönklitt, Bruksvallarna, Torsby eller Vålådalen.